En dag när vi fick ytterligare en saftig elräkning, då tröttnade vi på de stora elbolagen och insåg att de behandlar oss vanliga elkonsumenter på ett oerhört tråkigt sätt. Varför ska man betala till någonting som förstör miljön? Det håller inte i längden. Och när vi då tittade på alternativen så såg vi att med O2 kunde vi få egen vindkraft. Först trodde vi inte det var möjligt att vindkraften skulle bli billigare än den andra elen. Men vi har säkert sparat 50 000 kronor bara på några år. Och då vet vi att pengarna vi har satsat på vindkraftsandelar, det går till att bygga ut och förnya den gröna elen. Det är bättre än att spara på banken. Och våra vindandelar har faktiskt ökat i värde under åren. När man tänker på elen så är det en makt- och pengarfråga. Och det är oerhört irriterande att det är just makt och pengar som spelar roll när det egentligen i grunden är en miljöfråga. Det är faktiskt det enda vettiga sättet att tillsammans med vindkraftskooperativet fylla på med grön el i systemet och därmed få en folkrörelse som även gagnar miljön. Ja, och det är ju kul att vara delägare i ett vindkraftverk och äga sina vindandelar. Häftigt. Det känns numera väldigt bra. Jag vet var min el kommer ifrån och jag vet hur mycket den kommer att kosta. För vår del har ekonomin varit den viktigaste frågan. Men samtidigt inser vi vad det betyder för miljön och för våra barnbarns framtid.